unboxing på hög nivå alltså. Det är en kul utmaning att lösa liksom. Det känns. På ett bräde utan som är på fyra separat. Det kommer att se ut så här. Så där ser den ut. Riktigt härligt. Okej, men det... Det är det. Jaha, fast... Ja, okej. Det var det.